Nyligen hemkommen från en internationell insats i Afghanistan med utlandsstyrkan, Janne Boman. Jag har varit borta några månader nu. Välkommen hem. Tack så du ha. Det känns bra att vara hemma. Hur länge har du varit borta? Det handlar om ungefär 6 månader nere på plats. Och sen så naturligtvis både träning och efterarbete efter det. Ni har stött, och vi har även de som har kommit efter dig ner, Afghanistans regering när de ska bygga upp sitt land efter mer än 30 års krig. Hur tycker du det ser ut där nere? Det är oerhört komplext där nere. Ja, erfarenheterna från 30 års krig, de ligger kvar. Som boende där nere så är det ju inte svårt att förstå, vem kan jag lita på? Är det du som kommer nu här 6 månader eller är det någon annan? Det gör det inte helt lätt. Förtroendebiten är en sak. Regeringen sa vi, ja, och där är ju olika delar i regeringen som både militär och polis som är väldigt påtagliga nu. Militären börjar faktiskt fungera riktigt bra. De börjar få folkets förtroende igen. Det är lite värre med polisen. Det är jag ska säga samma skede där, men det är samma andemening. Men det tar många år innan man har landat, skulle jag nästan vilja säga. Så det är förtroendeproblemet, det är egentligen förtroendet som är det stora problemet? Det är bara en del. Det är bara en del. Vi pratar om korruption och andra saker också. Men utan förtroende så är det svårt att göra någonting mot korruption. Det är så sant så. Att vara på plats, har du sagt en gång, det är egentligen det viktiga. Att omvärlden stödjer. Nu är det inte bara svensk trupp där nere, det finns många andra nationer också. Och vilka är det vi jobbar med? Svensk militär jobbar med där nere. Vi jobbar tillsammans med tyska, amerikaner, finnar. Vi delar kampen med den finska delen där också, i kampen Northern Lights. Vi jobbar tillsammans med ungrare, rumäner, fransmän, så att det är väldigt många olika delar vi jobbar med. Sen är det förstås ett samarbete med civila myndigheter och välgörenhetsorganisationer på plats. Mm. Många säger ju det att vi borde inte vara i Afghanistan, och vi i det här fallet, det betyder då svensk militär borde inte vara där, utan vi borde ersätta den militära närvaron med hjälparbetare och organisationer som jobbar med välgörenhet av olika slag. Men de finns ju där redan. Jo, det är helt rätt. Vi pratar om vissa organisationer som har funnits där sedan 30 år tillbaka. Och vi pratar om andra organisationer som har varit där väldigt länge. Men förutsättningen för att de ska kunna verka, det är ju att det är en viss säkerhet i landet. Och det är ju bland annat därför vi är där. Så utan vår närvaro kan ju tyvärr inte de heller verka riktigt fullt ut. Och vi får väl säga när vi kan dra oss tillbaka helt och hållet. Det var ju inte så länge sedan, när man har bestämt den 1 april, som UNAMA-kontoret inne i staden med Sari Sharif blev, ja, man dog där inne helt enkelt. Och det var ju civila människor som dog. Så vad du säger är någonting som du har sagt tidigare som också börjar bli mer och mer uppenbart. Det är ingen riskfri verksamhet som bedrivs där. På intet sätt. Det är det absolut inte. Det märks. Det är påtagligt när du rör dig ute. Många vinkar på det, och det känns bra. Du ser ändå utvecklingen. Det måste man ju säga. Flickorna som kommer med sina hucklor och de är på väg till skolan på morgonen. Det är faktiskt det då man känner ja. Det är nu jag ser resultatet av varför jag är här. Men rätt som det är så smäller det en bomb. Någonstans, både innanför stadens gränser och utanför. Och där är någon som ligger och väntar på den med någon form av vapen. Så att det är inte riskfritt. Så det är egentligen överallt kan man råka illa ut om man har otur? Ja, det kan det. Och det gäller inte bara militär som är närvarande, utan även välgörenhetsorganisationer, övriga organisationer och civilbefolkning förstås. Det är ju terrorns bästa medel att skrämma folk. Och är du då där frivillig NGO, ja, du vill inte vara kvar där. Det var ju alldeles tydligt för honom. Det är långa arbetsdagar, det har vi konstaterat.
Hur ser en typisk arbetsdag ut för, eller hur såg den ut för dig? Ja, för utifrån mitt perspektiv, det är mångfacetterat kan jag säga. En dag kan vara inne på kampen, jobba mycket med operationer, datorer och så vidare. Eftersom jag tillhörde den avdelning som hanterade nuvarande operationer. Så det kan gå upp, men du kan gå upp tidigt och sen så håller du på fram till midnatt beroende på vad som händer där. Och sen så ta ett par timmar sömn på det igen. Så kan det se ut en vecka. Nästa vecka är du ute bland befolkningen. Du är ute bland poliser och militärer och så vidare. Så det är väldigt skiftande i det jobbet. När du är ute och pratar med civilbefolkningen, vad pratar ni om? Vad gör ni? Bara ute och prata om våra sociala... Ja, ja alltså, du har ju faktiskt en poäng. Ja. För att i det landets kultur så går du inte rakt på sak. Det gör du inte. Du har en chitchat först i ungefär 10 minuter, en kvart, jag kanske upp till 20 minuter. Där du pratar om allt från väder och vind och mycket gärna i prosa. Väldigt gärna i prosa form. Soluppgång, solnedgång och blommor och färger och så vidare. Sen kan du gå in på vad ditt egentliga ärende är. Och då ska du naturligtvis dricka te och sådana här saker också till det. Så att du har ju, det beror på helt och hållet vilket ärende det är. Men det vi pratar om i allt väsentligt, kanske lite kliniskt, det är key leader engagement. Vem är det jag ska prata med för att uppnå något speciellt som jag vill? Eller framföra ett budskap? Ja, oftast så är det kanske en byäldste i en by. Eller så är det en mulla någonstans. Eller så är det kanske någon provinsmänniska, alltså någon politisk människa, polis eller militär. Så ett key leader, det är där som en nyckelord ligger i. Du måste hitta rätt person att prata med för att få någonting gjort. Absolut, och du måste göra det efter regler och traditioner. Ja, det är ju inte helt fel. Du pratade om misär och ofred innan du åkte dit. Och det har du sett på nära håll nu. Var det som du trodde? Ja. Men det beror mycket på att jag har varit där någon gång tidigare. Och förstått, sett det där. Men ja. Men kanske ännu mer. Det jag har lärt mig, det är ju ett spel. Kan man väl säga. Det politiska spelet är ju djupare än man tror. Det är mer korrumperat än vad man tror och det kommer ju ta en stund innan man når fram dit man vill.